källarvåning. Våning 3. Come on, dear. Det är ett jättestort sånt fönster. Där har vi Åhléns. Där är hissuppgången. Där. Ja. Hisschakt. TV. Kone. DMG-stilare. Jag gillar den här bättre än HMG-15. HMG-50 är så pipig alltså. Det piper så när man har en knapp. Den här är, så är det bara ett pip på per tryck. Så det är inte någon störning. Korgen är original förutom fotocellerna så här i dörren. Som är nysatta. Jag har en gammal video som 2008. Innan den moderniseras. Entrévåning. Den går att använda och det här. Här sitter den gamla fotocellen. Alltså DMG med röd indikering. Lyssna här. Alltså ett pip. Så. Fotocellen skriker. Så här bra. DMG-stilen. Kone DMG. That's it.